Hej Christian. Tjena. Hej. Nu sitter vi här i ditt någorlunda lilla garage. Men du har ändå lyckats bygga rätt mycket i det här garaget under åren. Men om vi tänker så här. För de som, många vet ju vem du är. Men hur börjar allting? För det börjar ju inte med den där. Nej, det börjar väl i typ 06, 05, 04 där. När man börjar hänga på gatubil med kompisar som är äldre. Ja. Då åkte vi alltid till gatubil, typ alla gatubil. Sov i en transporter, typ framsäte, baksäte på golvet. Men då var det bara dit och kolla, ja, inte köra. Och där kom intresset för drifting. Sen jag köpte min första 740 Turbo. Ja. Och så byggde om lite grann. Men då var det mycket utställning. Ja, men var du... För jag vet, vi tittade lite på dina på prishyllan. Då såg vi ju Vallåkra-träffen 2009. Mm. Men är det... Det är den första, typ den bilen som jag verkligen sladdade med på Rydskogen och såna grejer. Ja, men var det första som du var och sladdade med liksom? Ja, och då sladdade jag. Ja. Då kallade jag inte det drifting. Då var det inte drifting. Nej. För då var ju gatubil inte vad det är idag heller. Utan nej, då... och då är ju som... Där var ju min kompis Johan Lundgren. Det var han som liksom... Vi hängde ju jämt och... Han drog igång mitt intresse på riktigt liksom. Ja, och det är ju för de som inte kommer ihåg. För det här är ju det gamla här. Grejer. Det var ju han som först hade 940. Som de byggde helt i kolfiber. Yes. Och sen Saab 9-3 kombin. Yes. Med Volvo 5 som var världens mest svårmekade. Ja. För det var bara coolt. Men han sladdade med den då. Och det här är ju, ja det är många år sedan. Ja. Så det var liksom, det var det där det liksom drogs igång och sladda. Ja. Så första gången jag körde på Rydskogen var väl... Ja, när jag fick körkort då 06. Ja. Det är liksom där startpunkten för sladdningen. Och sen har ju... Ja, tävlandet blev ju typ början på SM kanske 09 någonstans. Om det fanns något SM då, men typ, jag vet inte när datt var. Nej, det var ju 2014. Så det, och var, det är så länge sedan. Ja, amen. Så att för 20, då som du sa, 20, då var det den första 760. Mm. Ja. Den blev inte så långvarig. Nej, den höll väl. Den byggde jag ju typ som en så här extrem Volvo. Så den blev ju väldigt annorlunda mot vad vanliga 740 är. Ja, för det var ju typ också en sån klass på Vallåkra. Den tror jag inte finns kvar längre. Som hette Extremtklassen. Volvo Extremtklassen. Det var ju sponsrat av Extremt. Det tror jag knappt heller finns kvar det heller. Men det är också en sån gammal OG-grej. De som känner den gamla 850 från Autotech. De har alltid sett den här Extremt vid A-stolpen. Ja. Men då var det utställning, fast då var det inte en vanlig 740. Nej, det var ju precis, den var ju som fin och den var ju liksom lackad under och invändigt och allting. Ja. Men det hade ju typ byggt om till fyrlänk och hade ju Volvo 5 tidigt, väldigt tidigt. Så det var ju annorlunda också på den tiden. Ja, det var innan det fanns några ASS-fästen och bara smälla dit. Nej, precis. Det var... Så det är väl där det började oss liksom börja modda på ett original 850 sprut liksom. Ja. Så det var ju väldigt basic på den sidan. Typ så här gammalt 2,4 eller vad det knappt det var innan det var ME7 med de spjällarna. Men den, som sagt, den levde ju inte så länge. Nej, det hände ju något där. Krock på Mantorp 2010. Ja. Då krockade jag med liksom en polare från Göteborg, Balken. Ja. Och det var jävligt olyckligt allting som hände liksom. Ja, för det var på väg in i Parisen efter start och mål. Första kurvan, det ser att han har snurrat. Jag släpper av, rullar ut på vänster sidan. Han åker tydligen baklänges, så jag kan inte se att han åker baklänges. Han släpper bromsen så han flyger ut framför mig. Ja. Så jag sätter honom rätt i sidan. Ja, du frontar honom rätt i passagerarsidan på han. Ja, och det var ordentligt. Ja, för det har man ju sett på han sen. Den var ju mer som ett V. Ja, och alltså... taket var ju helt... Och det jag vet är att hans A-stolpe på buren satt ju i karantunneln. Ja. Och det var ju då han kom till mig och sa det att han skulle ha med en tjejkompis. Och hon var ju bakis, så han åkte ju inte vänta. För det här var typ första... Och typ första passet på morgonen, ja. Och jag var ju tidigt ute och han... Så han åker inte vänta på henne. Det var tur. Jag hade ju med min kompis Marcus. Men hände ingenting med han. Nej. Men en annan blev ju skadad för livet. Ja, för du åkte väl. Det blev ambulans och alltihopa. Mm. In till Linköping. Sen, ja. Och det slutade ju med... Eller, det, just då blev det ju 5 diskbråck. 1 i nacken och 4 i ryggen.
Hur, om man tänker då, säkerhetsutrustning nu är helt annan. Hur hade, vad var det för säkerhetsutrustning du hade då? Men jag hade ju spark- och sprintstolar och sexpunktsbälte. Jag hade ju ändå varit tidig med det. Men stolen var inte anpassad för mig. Nej. Då var det mer pengarna. Spark- och sprint, alla sprinten vet var då. Billig. Det kostade var... kanske 2000 spänn då. Ja. Jag vet inte vad den kostar idag. Men idag, nu har jag köpt en ny stol till den. Nu låg den på liksom 8000. Ja, men då är det ju så här. Då. Det är lite öronstol, det är lite... Det är riktigt stor. Den är för rätt stor. Ja, precis. Och det, då var det inte tänkt på det sättet. Utan då komprimerade antagligen ryggen. Så, och sen träffade vi sig väldigt snett framifrån. Så det blev väldigt dåligt. Så jag gjort, först gjorde vi en enkel operation. Karvare. Så vi fick bort Sadiko. Sen har jag ju stelopererat mig. Jag har ju lagt in två konstgjorda driskar i ryggen. Och stelopererat. Ja. Sex. Vår. Men hur märker du av det idag då? Idag är det inte så farligt, men jag gjorde ju, fick ju göra en tredje operation. För att när jag gjorde operationen så la de mig som att jag var 80 år, så jag kunde inte svanka. Så la ju ryggen på fel håll. Och det sa de duktiga läkarna sa att de har gjort fel. Så de har ju lagt ryggen på fel håll. De har väntat åt fel håll. Så då blev ju diskarna ovanför dåliga. Okej, så det bara fortsatte uppåt egentligen. Ja. Så då fick jag göra en sista operation i Göteborg. Och då blev det faktiskt bra. Men de trodde ju att det var pyttelite som var problem. Tills de öppnade. Ja. Och så såg de att MR-bilderna visade ju totalt fel. Så från en operation som tar 45 minuter tog 4,5 timme. Men det var en sövd operation. Ja. Ja, så du var inte, alla har varit sövda. Ja. Men då var det ju... Ja, på steloperationen var väl den största. För då har de ju tagit ben ifrån höfter. Mm. Och lagt utan på steloperationen för att skydda de här skruvarna. Ja. Så har ju sex skruvar liksom. Men det är som sagt, idag är det inte... Nej, jag vill säga att... Men jag har ju ändå försökt att träna de senaste åren ändå. Och det gör extremt mycket på träningen. Och, men den sista operationen med hon som var duktig... Hon för det var inte på vanliga sjukhus, det var en specialklinik som gjorde det sista då liksom. Ja. Hon fick höra att hon lär ut alla inom Sverige som gör ryggoperationer. Okej, så du fick en bra läkare? Ja, jag fick faktiskt en bra, för jag krävde att nu får det fan bli rätt. Liksom. Ja, när det varit två gånger innan, för det är inte så här, det är inte något du åker in, gör på en förmiddag och så är man igång på eftermiddagen igen. Nej, så det är ju många månader för steloperationen totalt under 7-22 år. Ja. Så man har ju varit borta. Men när var den sista operationen? Precis innan corona, tror jag. Ja, just det. 2018, 19. Ja, där, precis då. Ja. För då gjorde den sista operationen och efter det har det ju liksom varit superbra emot vad det har varit innan. Ja. Innan gick man ju i 10 år och visste inte hur det kändes, så inte ont. Nej. Nej, och det är just det här. Där ser man ju vikten av rätt skyddsutrustning. För det här var ju fortfarande så... Det gick inte så fort. Nej, vi har ju sett filmer på det. Ja, det är en frikörning på gatubil. Det är ingen tävling, det är ingenting. Nej. Och det är ju så gatubils frikörningar kan se ut även idag. Liksom. Även om det var lite mer Vilda Västern då. Så kan det ju fortfarande hända sånt idag med. Nej, väl. Så det är ju det här. Folk bara, nej men jag lägger hellre pengar på en bra turbo. Mm. Nej, köp riktiga grejer. Ja, sen kan du köpa en turbo. Och stolen är alltså 100% AO. Alltså det är så jäkla viktigt. Ja. Jag har ju själv fått känna på liksom. Och... Ja, och det pratade vi om när vi var och träffade Jim också. Just med det här med att han voltade i rigga. Mm. Säkerhetsutrustning, Simson-grejerna som han hade. Mm. Hybridskydd, allt det här. Vad det gör idag liksom. Mot, jag menar, hade du voltat då hade det varit en helt annan historia. Mm. Även om det här var illa liksom. Så. Mm. Nej, men det kan man ju se lite bara om man spolar fram väldigt snabbt nu. Alltså Riga förra året. Ja. Gjorde en jättebra eller första böj och andra böj. Och sen kom in i framför läktaren och sköt jag och däcken. Och det högg tag. Och jag flippar ju bilen i luften istället. Det har jag ju sett nu när jag plockade ur stolen och bytte stol. Mm. Att hela stolsinfästningen för spark har ju alltså, krökt sig. Ja, och det är ju liksom det är några millimeter... Stål där och då liksom. Sitter jag ändå fast med sexpunktsbälten och då hade jag ändå en vettig stol från Sparkos som passade mig. Ja, nej, det är lurigt som fan det. Men det här var ju då, det gjorde ju att den bilen, och den blev ju skrotad. Men sen kom, det tog inte jättelänge tills du var tillbaka med nytt. 5 veckor.
Och okay. Då det är ju också sån här grej. Det är man ju typ bara typ dum i huvudet och tänker man det har man aldrig gjort idag. Nej. Men då var det ju innan första operationen. Mm. Och då var ju så här, läkarna riktigt trodde ju inte att jag hade så ont så här. Nej, du gick på smärtstillande och byggde en ny bil på 5 veckor. Ja, men då typ, det kommer jag aldrig glömma. Jag tog med mig typ liksom från 16 till 24 verktygen. Ja. Allting och la det på golvet för jag skulle lägga mig ner. Då kom det inte upp så. Nej, och då fick jag ju typ börja vänta typ så här 30 sekunder och sen typ svartnade för ögonen och sen efter en minut så kunde jag ju börja greja. Och då var det lugnt. Tills jag reste mig upp. Ja. Sen var det samma sak när jag reste mig upp. Så då fick jag ju typ vänta tills det kom. Och sen fick man det. Det var inte så dumdristigt gjort. Nej, men så du ung, dum. Ja, så, ja den skulle ju ihop. Det ska en ny bil. Vi måste ut och köra. Fan, vi skulle ju köra. Det var ju säkert gatubil på hösten. Ja, det måste det ju varit. Ja. För då blev det ju en 760 istället. Mm. En vit. Om inte han med, jag tror faktiskt att han bygger färdigt till Vallåkra. Ja. För Vallåkra är i slutet. Ja, det är i mitten på augusti. Det var det året, för då vann jag. Vet jag, extrem. Ja, just det. Ja, det står lite på kallar uppe. Mm. Så du byggde ju då en bil på typ 5 veckor med i stort sett skrotad, nästan bruten rygg. Ja. Och som du sen vann Vallåkra med. Mm. Och då hade du ju inga diskar kvar för de har ju lagt in 2 konstiga så då, det var ju dåligt. Ja, det var ju dåligt på riktigt. Ja. Men den, tävlade du någon gång med den på? Ja. Den tävlade ju lite. Den har ju kört en del på Gröndal och den har ju kört faktiskt Drift Ålsa med. Just det, ja. Innan, den är ju såld. Den har ju levt SM efteråt mig och jag har kört SM med den själv. Ja, var det Martin som köpte den? Ja, Martin Eriksson. Martin Eriksson som kör in i 2 tror jag nu. Eller sån. Ja, jajamän. Ja, just det, ja. Ja, för den, för då blev det ju sen, ja. För sen hade vi vårat LMR Drift Alliance, då hade du ju den. Förstår du? Ja, och så var det Viktor som hade E30 och Kvist med sin S13/14, vad man inte får säga fel för att bli arg. Men där någon, när kände du liksom att nej, men man, ställa ut inte roligare längre. Nu vill jag tävla. Mm. Var det någonstans där liksom 12-13? Ja, men absolut vi, alltså absolut vi in lite innan datter. Mm. Provade på SM ett år med den. Vad jag kommer ihåg som jag kört rent SM med 5:a. Ja. Vet jag. För jag har satt ju i Supra motor sen. Ja, just det. Och då körde jag ju. Alltså nu, det är ju så länge sedan känns det som. Ja, det är 10 år sedan. Ja. Så det är. Men just under datten när vi drog igång det. Eller du drog igång det och man var med på den svängen. Då kände man ju verkligen tävlingsgrejer liksom. Och då var det ju liksom roligt och. Sen var det ju mycket förare som var duktiga på den tiden. Ja, ja för då var ju fortfarande, då var ju det här det gamla gänget som typ inte jättemånga mer än du och Jim kvar ifrån. Ja, Henrik Johansson var med och Limmet var ju kommit tillbaka. Ja, Limmet är ju tillbaka nu och nu Stark kommer tillbaka. Och, så att det är ju några sådär liksom. Ja, nej, men kände du någonstans då liksom att chassit inte räckte till eller hur kom du? För jag menar, sen kommer det ju något nytt här. Efter det? Ja, då fick jag väl en såhär bara jag typ tror att det var typ halvvägs mitt i säsongen typ så här. Nej, nu ska jag sälja den. Ja. Bara så här att nu vill jag verkligen ta klivet till att köpa något nytt. Mm. Och den kom väl 2014 2015 slash typ så här GT86 BRZ. Ja, och för det här är ju en BRZ. Det är viktigt. Mycket viktigt. Ser man fram lamporna. Ja. För det var som vi pratade om lite innan här att Jens var först med en GT86. Ja. Och det var 2015. 15 tror jag när han fick sin ordning på sin. Körde lite grann. Men jag vet inte om han körde 15 eller om han körde 16. För den är en 16. Han körde 15. För det var då vi hade SM. Jag, Andreas och Johan på Gröndal. Jag tror att han hade den. Då var den väl blå. Han körde ju Lexus också. Om jag tror att han hade den när. För det var ju då det blev massa strul med avkrängning med däck. Och massa dålig stämning blev det på Gröndalen en sväng där. Det var 2015, då tror jag han hade den. Men det är vatten under broarna, det är glömt. Men den, för jag kommer ihåg, för den var krockad va? Den uttagen juli, jag köpte den typ, jag kommer ihåg, för jag har ju köpt en på auktion. Mm. Så då ringde det ett USA-nummer för jag har gått in på en hemsida och typ tänkte det. Ja, för jag vet att du visar mig så bara, titta vad jag har köpt. Jag vet inte hur jag ska få hem den typ.
Nej, då, man visste ju ingenting. Nej. Jag gick in på någon sida, kollade på skrotade bilar i USA, för här i Sverige kan vi inte köpa bilar på samma sätt. Nej. Så då hittade jag en sida som liksom, där såldes allt på auktion. Mm. Men när det väl var, för då var det en bil innan, men den gick typ för så här, den var inte så krockad. Nej. Men den gick för typ 12,5 någonting, alltså 12,500 dollar. Ja. Men jag glömmer ju aldrig när jag så låg på stranden och jag skulle liksom, Linus var ju bara något år. Ja. Och det ringer ett USA-nummer och vi skulle köra livebjudning på den där bilen. Och jag, som jag är på engelska och nervös som jag blir, ja, så jag bara sa kör bara. Och sen han bara, ja, du fick den. Ja, typ. Och du bara, okay, men hur dyrt blev det då? Ja, alltså var det typ 6,200 eller 6,500. Ja. Och då... hade de ju så bra så då typ fixade de frakten. Mm. Så jag hade ju en egen container, men på den tiden kunde man ju ingenting. Nej. Sen när bilen kom så var ju containern tom på att det stod i en bil. Men hade man vetat så hade så man... Så kunde du fyllt den med en massa grejer. Typ växellåda och allting som, ja, jag typ köpte precis kit, efter oss. Allt sånt som du sen har köpt ifrån USA. Liksom. Ja. Men då var det, hur var den krockad? Den var krockad på... Han hade typ kört in på en antagligen en gardist, eller nej, kantsten. Ja. Så jag visste ju att alla typ airbags utan passagerarsidan och den som var på instrumentbrädan. För jag, ja, tittade bara på bilar som jag hade nytta av. För jag visste att jag skulle ha bodykit. Mm. Jag visste att jag skulle ha dyra saker som jag borde ha. Ja. Instrumentpanelen var ju dyrt redan då. Framlamporna på dem kostade ju typ, ja, fan, kostade de 15 000 styck liksom, mm, när de kom. Så jag kollade ju bara på bilar som allt sånt var helt på. Så, ja, jag har krockat på sidan och det finns ju skavsår på den fortfarande som jag låter vara. Ja. Så jag vill ju... Men allt som var dåligt... så allt som var dåligt skulle ändå bytas ut. För jag, ja, skulle ju ändå ha WiseFab. Ja. Jo, men du visste det. Är det en krokig länkar? Men, ja, det spelar ingen roll. Så när jag körde den ur containern så gick den som en krabba. Så man, ja, det var ju helt omöjligt att typ komma ut. De måste men fundera det, på i hamnen bara, vad fan är det? Varför? Så ja, de har nog haft lite meck att få in den i containern. Ja. För jag hade ju svårt att få ut den. Ja. Som tur var vi lastbilsföretag och då hade vi ju containerchassis. Jag åkte ju ner och hämtade chassis. Eller container. Hela containern kunde, ja, lasta av upp hos er istället. Ja. Ja. Så körde jag den ju bort. Och då hade den gått 300 mil, svenska mil. Så det satt ju plast kvar inne i bilen. Så det var ju liksom... Han måste ju typ hämtat ut den och i stort sett kört. För jag ser ju på pappren när den är reggad. Ja. Han har ju typ haft den i max 3 veckor. För jag köpte den och fick hem den i september. Så det tog typ en månad. Ja, det är ju... Ja, det är ju det. För då, menar, då fick du hem i stort sett en fabriksny. Även om den var krockad, mm, mm, så var den i stort sett fabriksny. Ja, den var, ja, väldigt... Men vad var då... För det här var ju då 16. Mm. Vad blev första... Vad var bara så här... Det här ska jag ha nu. Fanns det WiseFab till dem då? Ja... Det är väl typ 3D-kittet de har sålt. Det är väl till ryssen och så Jens Stark har vi köpt också. Mm. Så det är väl, jag tror de byggde till ryssen. Mm. Och den som HGK byggde. Ja, just det. Så det är ju typ en av första vi hade vetans kit väldigt, väldigt länge. Mm. Men då fanns det, för jag ville bygga en bil som jag kunde köpa grejer. Ja. För du vet ju själv när vi tog fram driftingkit. Ja, men allt som var till 760, det var, ja, ju, nu finns det så här TXR-kit, ASS-fästen, alltså, ja, men det fanns inte för 10 år sedan. Nej, det fanns inte. Nej, för det var ju så här, ja, om vi tar en länkarm, då utgick vi från typ, jag tror vi började med så här rallycross-länkarm till gammal 740, för det, mm, fanns ju. Så bara, men det här kan man inte svänga med, och så epa rita lite, och det svetsade, ja, och så det borrades, och det liksom... Så då var ju målet att jag ska kunna äntligen få köpa en bil som man kan köpa grejer till. Ja, det finns grejer på hyllan. Ja, ja, någon har faktiskt lagt tid och gjort saker, mm, för att det ska funka. Och det är som det... Dagens läge är det ju bara guld värt. Alltså. Ja. Men jag menar, sen har väl inte du... För tittar man på hyllorna här som vi kanske kan se lite sen. Så du har ju inte bara köpt färdigt. Du har ju fan ritat, mm, och kommit på rätt mycket egna prylar till de här. Mm. Det var, först och främst var det väl WiseFabet som du... Gjorde lite fästen till när du sa, ja, bara, här är en och det har vi även fått fästen till nästan, jag tror alla, typ alla förare som kör FD, ja, som har WiseFab. För där körde jag ju till Norge till Fredrik, för då skulle jag till hans teamkompis Castro. Ja. Heter det? Ja. Mm. Fick ju lite, ja, med han. Och sen för det var Papadaki Racing, Papadaki Steffen själv, mm, som sa det att nej, jag tänker inte tillverka de här fästena. För det är priset som jag hade. Mm. Det är liksom...
Det blir lika enkelt att bara köpa dem färdigt. Ja. Ja. Och det var ju... Problemet med det fästet var ju att det var alldeles för litet. Jag körde ju på en testkörning på typ på våren eller hösten med bilen och bara fästet gick ju bara rätt av. Ja. Och in i Parisen. Och, där vill man gärna inte att det går av. Nej, så det är ju så många som det har gått av. Så, ja. Så när vi tog fram det, så det är väl det första. Liksom, men nu har det, vi pratade lite om det förut, att nu har Wisefab själva insett att det är nog bra att vi löser det här. Ja. Men fram till alla som kör med de gamla kitterna måste fortfarande ha, ja, eller har typ det fästet. Så jag säger nog stort sett alla de kända förarna i USA och i, för Kengushi, de, det var ju som en Greddy som skickade över pengarna till mig. Ja. Då var det ju liksom teamet som skickade över pengar. Så det, de flesta är ju... Så du är sån kunglig hovleverantör. Så de, nej men det var ju en grej som det skickat till Ryssland, vi har skickat till de flesta i Europa liksom. Ja. Och alla de som kör i Sverige har ju fästet liksom. Ja. Men det var ju då, det var ju något år in när du liksom lärde dig att det här håller inte. Men i övrigt om man tänker typ så, alltså hur mycket annat har kunnat gå och köpa från hyllan och hur mycket har du liksom, det här behövde jag ändå göra själv fast jag skulle köpa på hyllan. Sen är det väl klart, du kanske har köpt en del, gjort om så som du vill ha det. Ja, lite förbättrat och sådana grejer, men alltså jag vet, alltså Nej, men jag menar den, för tittar man på den så har du ändå fått ett stuk på den som många, speciellt då bodykit och sådär, det känns som att många åker med ett liknande idag liksom. Ja, typ det är Rocket Bunny från grunden kan man ju säga. Och, men jag har ju typ V2-ans sidokjolar. För vetan kan du inte svänga med på Wisefab. Nej. Så du måste ju kapa bort. Ja, då ser det så tråkigt ut. Ja, så det, då gjorde du ju så det passade till V2-ans sidokjola. Så det gick inte så jag gjort själv. Ja. Och sen när jag fyllde, 30 på gatorbil. Ja. Det var ju läskigt. Ja, det var tråkigt. Ja, då kom ju Fredrik med facelift-fronten. Ja, just det. Så fick vi gjort det. Det är en bra 30-årspresent. Ja. Så det var ju bra. Så det, och han var ju liksom sponsrad utav Toyota, så då blev det att det blev en bra present till mig liksom. Mm. Så då har jag alltid haft facelift fronten stort sett hela tiden, så att jag inte haft den första fronten som de har haft. Nej, för då har det ändå stuckit ut ännu mer. Mm. Det kittet ihop med den fronten liksom. Men då som sagt 2016 fick du hem den och så körde du med den första gången 2017 då. Eller vad byggde du hela 2017? Nej, jag byggde ju hela 16. Ja. Så jag var ju ute i 17. Så den, för jag körde ju Elmia det året. Hade ju typ aldrig kört med bilen. Så det, just det, det var ju då jag testkörde innan Elmia. Mm. På Mantorp. Ja, just det. Mm. Det var ju typ snö. Ja, men det brukar du kunna vara på även på Elmia. Så, att... så vi körde ju på Elmia. Och där är också såna grejer. Nu är vi tillbaka. Jag satt en liten kort paus. Christian var tvungen att gå in och justera sitt aktiekapital. Han hade massor att gå igenom. Nej, men sen under tiden Christian var iväg så har vi faktakollat allt och vi har fel om så mycket. Men det är så det är. Vi är gamla, det här var länge sedan. Mm. Men mycket är också rätt och det är bra. Nej, men i alla fall, vi kom ju typ så pass långt så att vi började diskutera körningar även utanför Sverige. Mm. För som vi diskuterade tidigare innan vi började spela in, så är du väl egentligen den svenska föraren som har kört absolut mest utanför Sverige. Mm, det tror jag verkligen. För hur, du har ju varit på enstaka tävlingar med den innan du valde att köra en hel serie. Och det var när det blev DMEC. Ja. Då körde jag ju, åkte över till Riga då första året. Nu har vi fått justera åren lite. Jag köpte den tiden 2015 på hösten. Ja. Men 2016 var du i Riga. 2017... Gröndal. Ja. När Drift GP kom till Gröndal. Och sen 2018 körde du hela serien. Hela serien. Och sen har jag kört... Sen 2018 har jag varit på alla deltävlingar. Fram till och med i år. För då känner du att nej, nu ska jag köra SM. För det är en sån jävla dunderserie i år. Nej, men då har du... Ja, för, var det någon... För under pandemin så blev det inte något år, va? Jo, de drog en dubbeltävling där i Riga. Så då var det. Fick vi ju, det var ju då vi fick... Elaine gjorde ju ett jävla hästjobb. Alltså. Vi fick ju för att ni skulle få lämna Sverige. Ja, började ni så det var ju faktiskt
Lettlands alltså regering, alltså den högsta, ja, som fick godkänna allting. Och så vi gjorde ju tester innan vi åkte, gjorde vi tester dit när vi kom dit, och sen gjorde de ju stickkontroller på tävlingen på plats liksom. Och det var, då var ni ju även tvungna att vara, ja, idrottsatleter för att få lämna landet också. Ja, så ja. Elaine fixade ju så att vi fick allt det där. Ja, för hon är ju en av spindeln i nätet när det kommer till Rigas driftingtävlingar, ja, och alltid varit. Absolut. Ja. Men då var det som sagt 2017 eller 2018 hela säsongen, och sen så har det rullat på DMEC. Ja. Med då kanske lite mindre under pandemin, även om det fortfarande var några tävlingar. Var det 2020 det inte var någon full pandemi, eller var det 19? 2020 blev det ju, för det var då de ställde in Elmia, och sen lättade just det ju under 21, har jag för mig. Ja. Vi har kört, vad jag är nästan säker på att det har varit alla år, men vi körde bara en tävling. Då kallar de ju Drift, eller King of Riga. Så var det, ja. Eller någonting liknande. Men vad har under de här åren... För det var första året Piotr körde, och det var, tror jag, han vann. Med Warthouse. Ja, han har ju inte kört det. Han har ju inte varit, han var ju... 2018, 2019, är jag ju, i alla fall 2018 är helt hundra. Mm. Då stod han ju på alla föremöten på baksidan och bara tittade på alla och skrev info. Okay. Han skulle stapla allting vad som var dåligt och vad som blev, skulle bli bättre. Ja. Så han var ju... Ja, sån som du har varit... Ja, men lite spinnare och höll koll och så till att eventerna... Ja. Ja. Men han var i alla fall bara... Han tävlade ingenting. Nej. De två första åren. För att typ antagligen för att serien skulle bli så bra som den är idag. Ja. Och nu är den bra. Ja, för den är ju baserad ifrån Polen. Det är ju en polsk serie fast den arrangeras i hela Europa. Ja. Och nu har den ju blivit att den... ja, de hade väl lite tävlingar lite utomlands, men det var inget som var liksom känt för oss. Nej. Men sen är ju sociala medier, det är ju som den är idag. Mm. Allt swipas upp liksom på minsta lilla grej liksom. Ja. Ja, ja, men då var du liksom under de här åren, för det är ju nästan, ja, vad blir det, 6 år då? 5-6 år som du har kört i Europa. Mm. Vad är största behållningen med alltihopa? Vad är liksom det du tar med dig? Bara, det här var det bästa. Jag vet, alltså hela grejen med att serien är ju seriöst väldigt, väldigt bra. Mm. Jag hatar ju ge upp. Ja. Sen har vi haft extremt jobbiga motgångar som är som inte går att beskriva liksom. Nej, för på det är väl även grejer liksom. Och sen har det väl även varit så att du har väl jobbat mycket med framförallt ditt tävlingspsyke. Mm. Det är ju dåligt typ kanske förhållande privat och sen svajigt humör med ålder som har rättat till sig nu extremt mycket bättre. Men jag har ju varit väldigt, väldigt nervös och inte kunna köra. Jag vet ju när jag kör, även nu fortfarande. Mm. Nu är det mycket bättre, men extremt mycket bättre. Men typ kör jag bara för att det ska vara skoj, då vet jag att då går det att köra som jag vill köra. Ja, men så fort det blir tävling. Så fort det jag tänker ju så mycket. Jag tänker ju på vad alla andra tänker. Hela, vad, de, vad alla andra tycker. Och det är då det blir jobbigt. Men och sen har man ju team som man ska leverera för. Ja, men de är ju liksom, de är ju även där för din skull. Mm. Så det är ju det här, har du någon gång liksom känt att det finns typ så här, ja, men en idrottspsykolog kan hjälpa eller liksom så här, rensa tankarna. Vad som gör att när jag står på startlinjen då tänker jag bara på de här 30-40 sekunderna som kommer näst, inget annat. Jag har ju varit hos henne i Stenungsund. Mm. Hon heter Barbro. Så jag testade faktiskt gå ett par gånger dit och fick en väldigt bra grej med andning. Ja. Och när man inte har testat det här med andningen, om, då, kan, då vet man inte riktigt vad man, eller hur det känns för en när man kommer in i andningen. Och det var ju det året som jag körde själv i DMX när jag var ensam svensk. Mm. Då kände jag att då hade jag liksom lite hjälp av det, men sen har man ju vuxit som person och kanske inte fokuserar på sig själv. Och, eller att man, när man kör själv i en serie, då är det ju alla svenskar som har oftast koll på en och bara på en person. Men och nu det har varit flera, så är det lite mer uppdelat. Ja, sen har man ju fått kämpa lite motgångar också med bedömning och sånt där. Ja,
Och sen, som sagt, har du ju kanske ibland haft ett humör som svajar. Jep. Så, ja, det har ju funnits mycket humörsvängar. Ja. Men känner du liksom att det är, för det här har ju inte bara gett, det är ju tävlingen är en sak, men sen är det liksom allt det andra, det blir ju, det måste ju för din del som har varit ute i den svängen så länge, måste det bli som en form av andra familj. Ja. Med liksom så mycket folk utanför Sverige som du har, ja men träffar dem på tävling så man står och snackar lite grann. Alltså det är inte bara drifting, det finns ju annat också liksom. Mm. Men känner du att det är ju också en sån här grej att det har, för det kostar oerhört mycket pengar att göra en sån här sak. Men känner du att det har varit värt det för jag har kunnat plocka med mig såna saker också? Nej men, ja men jag det är som, man har ju roligt alltså, det har man. Sen är det ju tufft, det är ju inget som man bara. Nu är det fler än ett par svenskar kanske som har kört i några år nu. Mm. Men jag har ju kört så många år. Så jag vet ju att det är extremt väldigt. Det är ju frestande på kroppen. Mm. Och liksom, men jag har ju, det sätter ju sig på en själv. Liksom, ja. Minnet sådär. Jag är ju sämre minne nu. Det är för mycket. Det, jag menar, det blir så mycket runt omkring. Ja. Men om du nu säger då. Som i år då, när du inte ska köra Remek. Mm. Om du bara skulle. Skulle du tycka att det är kul att bara åka ner och kolla på en tävling? Eller känner du bara, nej du vill inte åka alls? Nej, jag är ju lite så här att jag har ju svårt för att åka bara för att åka. För att då känner jag mig så, då känner jag mig, då klankar jag nog väldigt mycket ner på mig själv att jag kunde varit här. Ja, okej. Okay. Så du kan inte åka och bara njuta och bara kolla? Ja, inte på den serien som jag kört. Jag har ju varit i USA och haft jätteroligt liksom varit i USA och kolla. Titta på FD liksom. FD liksom. Du har ju varit, du har även varit med teamet och även eller som privat. Mm. Och det har ju varit mycket roligare på något sätt. För då har man ju inte haft någon. För där har man aldrig kört. Nej, nej, så då kan du inte tänka, oh, det här hade jag kunnat göra. Ja, utan liksom. Nu är det mer så här, nu njuter vi. Ja. Ja. Nej, men jag skulle, nu känner jag i år känner jag att man liksom inte kör det mycket i år. Känner väl att kanske att det varit på ett sätt väldigt passande, väldigt skönt. Mm. Och typ komma liksom. Jag har ju kört kanske den jobbiga vägen. Mm. Vill jag nog säga själv. När man. Men jag vill ju inte ge upp och jag tycker ju att DMK, det har varit roligt. Jag har alltid tyckt om det. Resorna är roliga, bra liksom, i teamet och vi har alltid haft roligt. Och liksom, sen liksom, sen svider det liksom på Riga klockan 6 på morgonen när man... Och när man nej, du har, egentligen inte vill gå nej. Upp. Men du vet att du måste ut där, för det ska för det är liksom, det är förarmöte nu och då måste vi vara där. Mm. Men om man tänker då som i år då, som blir dels... Har de ju gjort om DMX-et till tävlingsplaceringarna. För det är en extremt lång resa för att köra hela DMX i år. Vi gjorde ju bara en jämförelse med FD. Liksom, att resemässigt så är det ju kilometer längre om man ska utgå härifrån och åka på alla tävlingarna. Och jag har ju alltid åkt tillbaka till Sverige. Jag har alltid utgått. Jag tror inte jag lämnat min bil någonstans. Nej. Någon gång. Och det var ju det. När vi tittade på det så var det verkligen så här att ska du få ihop det så får du åka från Spanien direkt till Irland och lämna bilen där och flyga hem. Och då får ju ingenting ha pajat så du måste hem och göra eller något sånt här. Så det, men som sagt, i år blir det ju då en SM-satsning. Är det några mer grejer som är planerat under året? Ja, det blir mer och mer märker man hela tiden. Nu känns det som att det blir väldigt fullspäckat. Helt för vi pratade om det här i bara för några veckor sedan. Ja. Att det känns som att driftingtävlingarna, det är ingen brist längre. Nej. Det poppar upp. Nu är bara den här senast. Har du lackat by the way, va? Ja. Nej, kör nu, jävla raggare. Det är pappsen som är förbi. Ja. Jag är så jävla nöjd med den jävla Bonneville-cabben. Ja. Vi spelar in. Ja, hej då. Nej, men just det här att det känns som att det helt plötsligt är jättemycket event som dyker upp liksom. För det, innan pandemin så visst då var det lite så här små enskilda, men det var fortfarande så. SM var det du kunde köra i Sverige. Ja. Och så gatubil. Men nu då så vi, som det här Rally X Nordic som kommer och sen Holy Drift, det är som Michelle Race gamla Pony Drift. Mm. Så det känns ju som att det, sen vet jag inte, i år blir det väl ingen gymkana, men de har väl pratat om att det ska ju inte dö ut liksom, utan det ska köras. Mm. Så det är ju det här, det känns som att det fortfarande det blir mer och mer, och det är ju väl en sån här sak, kanske lite skönare att du har 2 timmar till en tävling än 2 dagar. Spanien har varit långt och Irland är ju alltid långt.
Mm. Så det är ju skönt på ett sätt att kunna komma hem och landa lite och typ jag vet inte, få... Ja, men du behöver inte sätta dig... Är det så här, är tävlingen slut lördag kväll, behöver inte du sätta dig lördag natt och åka hem. Nej. För att det tar två dagar. Utan man ska jobba på måndag morgon. Nej, utan vi är kvar lördag och så åker vi söndag förmiddag och hinner ändå hem gott i tid. Mm. Det blir ju de glada för i Norrland nu när det är Norrlands SM i år. Ja, det är ju vi som får åka skitlångt. Ja, men det får vi inte säga. Det blir så sura miner då. Ja, nej, men jag tänker att vi har kommit lite fram till dags dato. Vad är det någon som du sådär, det här är liksom, jag hade inte stått här idag utan de här, alltså sponsorer, familj, vänner och sådana här saker. Nej, men absolut, min familj och liksom ex-sambo och den nuvarande sambon, det är som med min pappa och min mamma. Mm. Det är väl de som, och min pappa har ju fått köra land och rike för att hämta delar och motorer för att det har gått sönder eller så. Så han har ju fått åka skyttetrafik ibland, så det, det, han får ju kämpa. Men han är ju pensionär nu, så nu måste så nu kan han åka. Ja, nu ser vi att nu hade han ju, han har ju precis opererat höften nu, så nu kan vi använda han igen. Ja, det är perfekt. Nu så ser du att nu kan han ju köra, så nu kommer han inte undan längre. Nej, så nu är det bara att jobba igen. Nej, så sen har ju liksom, ja, ditt företag. Du är ju den största personen som jag lärde känna först inom den här världen. Som vi... Ja, och det tror jag vi har pratat om. Att det kommer ju bara därigenom. Mm. Vi hade ju inte träffat på varandra annars. Nej, det är som en första grejen som jag köpte. Det var en, liksom en frontspoiler. Ja. Och sen... 968-50. Sen har vi gjort en jäkla massa event ihop. Ja. Nej, men så det är som mitt företag där jag jobbar liksom, och familjeföretag, men... Ja, du jobbar på familjeåkeriet. Ja, hjärtstartorsåkeriet. Morfars gamla. Mm. Yes, som mina morbröder driver runt. Mm. Så det är också en... ja, det hade ju aldrig gått att kunna flexa så mycket som man kan göra och liksom kan ta ledigt bara dagen innan och såna grejer. Och bara för att kunna komma iväg, ja. Det ska man ju veta, att det hade ju inte gått på ett vanligt jobb. Nej. Nej, det är ju det. Du behöver ju ha lite av de här specialmöjligheterna för att kunna göra såna här saker också. Mm. Och jag är ju väldigt så här, jag vill ju göra mycket, jag har ju fortfarande väldigt mycket att jag vill göra det själv. Mm. Jag är svår. Jo, du har ju väldigt svårt att be om hjälp. Ja. Så det är ju lite... Men du har ju ett team som, som hjälper till om de får. Ja. Så jag, de tjatar ju ibland på mig att jag typ blir ju sur på mig för att jag inte frågar. Ja. Och det är, jag har svårt att fråga folk. Det men det är ju tur att du har dem. Ja. För de har ju också ställt upp i ur och skur i alla år. Gud, alltså på såna sjuka grejer liksom. Byggde ny motor och så det här interna oljefelet på motorn, så spräcker den på SM:et i Gröndal och så skulle vi köra DMX nästa helg. Och det ska bara ihop. Istället för att de åkte hem och hade semester så tog de med motorn hem. Ja, så tog de med sin familj och bodde här. Så passar de att bo i syrrans hus, så det blir ju perfekt. Ja, så det är bara, nu får ni komma och bo här för nu ska vi bygga motor. Ja, det var faktiskt de som valde det, så det var skönt. Men det är ju där man känner att de är ju så, det går inte att beskriva med ord vad ett team är för en förare. Nej. För en förare kan inte göra någonting själv. Nej, och det är som så här, jag tror inte många liksom fattar det egentligen. Så, visst, nu är det inom driftingen är det ju fortfarande så. Många förare bygger själv. Men nu på den här nivån som ni är, så ska ni ju, ni ska fokusera på körningen. Mm. Och då finns det inte tid till allt andra. Nej. Men då måste det ju finnas någon du bara så kan lita på blint jämt liksom. Ja, men absolut. Och det är ju, och det är jävligt viktigt och det är väldigt skönt. Sen är det att man har klart och tydligt vilka som kan följa med. Mm. Och det här, för det har ju hänt att när man åkte till Frankrike, då åkte jag helt själv. Ja. Men då hade jag ju ett väldigt bra team från Danmark som jag hängde med. Ja. Så då fick jag hjälp av det, hans mekaniker. Men kan det komma ner till att du är lite dålig på frågan om hjälp i tid? Väldigt dålig. Jag är extremt dålig. Och det erkänner jag faktiskt. För jag är dålig på frågan. Och jag har svårt att ta tid från en annan person. För att jag vet att jag inte riktigt klarar att leverera tillbaka tiden som jag tar. Nej, men sen är det ju det här. De har ju valt att vara ett team för att de vill göra det. Ja, jag vet. Men, det, ja, jag förstår jag det också. Har svårt för det att jag vågar inte ta tid. Nej, det är mer så. Varför ska de komma lägga sin tid på mig? Ja, jag har jättesvårt för det. Och det har jag haft i alla år. Det har blivit bättre och speciellt bättre när man har trygga personer. Mm. Nu har det ju varit mycket jag och Fröding. Ja.
tummen och pajen som har varit mycket. Liksom, nu har jag fått mycket hjälp av Henke i senaste tiden. Ja. Och liksom det är så här att han kan ju åka hit ner och sova över hos mig och så vi kan greja och fixa mycket. Mm. Och få gjort saker som jag inte kanske hade hunnit göra på en vecka. Nej. Det hinner vi göra på en helg. Och sådana grejer det är ju fördel när man får folk som verkligen typ tvingar sig komma. Mm. De står på trappan bara, ja. Nu ska vi greja. Mm. Du har inget att säga till om. Nej, men det är, ja. Det är skönt också. Ja. Men det är ändå svårt för en. Men det blir bättre och bättre. Men... Och det är väl så. Vi blir ju äldre som man lär sig. Mm. Det kan ju de unga förarna ta till sig. Att du kommer inte stå där om du inte har ett bra team. Nej. Och sponsorer. Sponsorer, fy. Utan sponsorer kommer du inte långt. Nej. En säsong kanske. Ja. Sen går det inte mer. Och det är det. Du får ju lägga dig på den nivån du vill. Men ska du tävla så måste du ha hjälp. Mm. Så det... Ja, det är... Det är alltså så mycket bara det, testa på sådana som kanske kommer in och tror att de kan köra DMX och det är bara överleva däck, bränsle. Mm. Och sen har man extremt dyra färger. Extremt dyra för efter ja, för att ta sig ja, ner. Ja. Gud. Och vi i Sverige ligger så dubbla dåligt så vi har ju färger till nästan varenda land. Ja. Och så men är det ju alltid släp och det, ja. Det blir ju... Och så är det ju dieselkostnaden för vi har långt att åka. Sverige är långt. Så det är, man, det är tuffare än vad man tror och även... Nej, men det är sköj. Alltså det är, och som sagt, det har ju varit många år. Det är, så det blir väl bra med ett mellanår, även om det nu helt plötsligt inte är så mycket mellanår längre. Men det, nej. Så det, nej, men det har varit jätteintressant. Vem vet, vi kanske kommer tillbaka och kikar lite vad du har i hyllorna. Ställ dig åt och smygfilma lite här när du inte har sett. Så att, lite kommer ni se för att... Nu jobbar du ju inte bara med att köra lastbil. Du bygger ju en jävla massa grejer också. Mm. Jag har fått chansen att bygga två bilar för ett företag i Trollhättan. Som ja. Gillar. Ja, för jag menar, tittar man här så är det ju... Du har ju en fullt utrustad verkstad för att bygga din egen bil. Men du har ju gott och väl maskiner för att bygga till alla andra också. Liksom. Mm. Så det är kul att det börjar att folk kommer och frågar om liksom, min hjälp på det sättet. Så nu i denna helgen som kommer nu, då ska vi faktiskt sätta upp en motor till ena bilen så han ska kunna köra i maj för han vill köra alltid styr upp. Ja. Så han ska ner till Rasmus Möller och mappa och de här. Då har du i alla fall att göra även om du ska åka och köra drifting varje helg. Mm. Nu blir det många helger. Ja. Många tillfällen, eller väldigt mycket på rad. Mm. Men det är kul ändå att det är, ja, Sundsvall är inte så nära eller Mittsverigebanan är ju ganska långt. Det är ju säkert 90 för det är 80 någonting till, ja men 85 mil i alla fall det säkert. Mm. Men det är ändå långt åt helt fel håll. Finns ju inget där. Nej men gud, det är så tråkig väg också. Ställen tycker inte det är långt. I Norrland så är det är en förmiddag. Oh. Så att, det här får vi inte säga till Jim. För Jim han tycker att allt under 100 mil det är bara en fikarast. Mm. Nej. Nej men det är, så det ska bli kul i år att köra hemma och typ verkligen få köra. Och sen någonting som blir väldigt kul är att David ska köra Skogsby och Jensdark. Ja, kommer tillbaka lite gamla rävar. Ja, jag märkte att Jens ringde mig innan de hade släppt den här startlistan. Ja. Då jag blev väldigt, väldigt glad att han skulle komma och göra comeback med sin bil. Och vi liksom hängde ju väldigt mycket ihop när vi körde. Ja, för då blir det så här, lite samma bilar, lite samma stuk. Ja, men det är bara lycka till med året och så tackar vi för detta. Så kika in på det är Erlandsson Drifting på Instagram. Och följ lite där, svänga in på Roadwear. Finns lite tröjor där också, kommer mer under året. Och vill du inte köpa Christians tröja? Eller du köper den och en av våra tröjor. Det är bara att handla. Kommer en rabattkod här i slutet, missa inte den. Tack så mycket.